måste ha en leverantör som har stora resurser. Det här var ju ett tajt projekt rent tidsmässigt. Vi hade ju ett fönster på 10 dagar här för själva flytten av fabriken. Och vi hade hela installationen skulle ske på 6 veckor. Och då är flexibiliteten är ju oerhört viktig också, att man klarar av att rita upp en anläggning och speciallösningar, att man verkligen kan göra det. Det är oerhört viktigt. Bakgrunden till hela det här projektet och investeringen, det är ju att vi ville slå ihop 2 tillverkningsenheter till en. Och för att vi såg sådana oerhörda synergier med att göra det. Det ska vara en utrustning som är konstruerad på sådant sätt att den är lätt och vänlig att göra rent. Ja, det är ju lite tidigt kanske att dra för stora slutsatser, men jag kan väl säga då att vi har ju inte behövt backa och göra om någon rengöring efter den här installationen. Det samarbetet som vi har haft då i det här projektet, det är ju oerhört strukturerat. Det finns fasta hållpunkter hela tiden. Det finns klara limits och tidsgränser, och vi satt ju varje fredag och diskuterade detaljfrågor på ett väldigt tidigt stadium och löste dem så vi var väl förberedda när installationen skulle börja. Det är ju många som har gjort oerhört bra insatser här alltså. Det är det ju. Så att det här är ett samarbete, både internt och externt. Det ska man ha klart för sig. Men vi är väl rustade inför framtiden med de här bansystemen. Det känns nästan overkligt att det är på plats.